till dig Mikael. Var det jag som föreslog att gå för ett tåg ifrån en krog? Att gå för ett tåg ifrån en krog och följa med dig nykter nu. För att väldigt länge stå och kyssas vid din port. Många gånger har jag sagt att det här var det smartaste jag gjort. Hur många gånger var det jag som legat kvar ett litet tag? Som legat kvar ett litet tag och ringt som lovat nästa dag. Och lät dig flytta in fastän jag tyckte det gick fort. Många gånger har jag sagt att det här jag gjorde.